13.57. Eller matte 2 BC Vux 5108. Ja. Løsekonsystemet, da. Om vi ser her nå, da. Zeta kan man använda. Men samtidigt man kan också använda i. Man kan eliminera i istället. Så om vi tar den som ettan, tvåan och trean. Jag tycker att det är i som är enklast då. Eliminera den här gången. Så om vi använder ettan då. Och två. Ett och två. Så har vi x minus y plus z är lika med 3. Sen 6x plus 9 y plus 4z är lika med 9. Så om jag multiplicerar den här med 9 så har jag 9x minus 9y plus 9z är lika med 27. Sen vi har 6x plus 9y plus 4z är lika med, vad blir det? 9. Den här blir 0, så har vi 15x plus 13z. Ja, är lika med 36. Så om vi har vår nya som är 15x plus 13z är lika med 36. Nu ska vi använda 1 och 3. Jag ska ta bara en. 1 och 3. Ettan är fortfarande x minus y plus z är lika med 3. Har vi 12x plus 6y minus z är lika med 4. Så om jag multiplicerar den här med 6 så får jag 6x minus 6y plus 6z är lika med 18. Sen har vi 12x plus 6y minus z är lika med 4. Den här är 0, så har vi 18x plus 5z är lika med 22. Där har vi 18x plus 5z är lika med 22. Ja, vad ska vi göra sen då? Ja, vi döper den här för 4 nu då. Där är en annan penna. Blå. Vi döper den här för 4 och den här för 5. Det är lite svårt kanske. 30. Och 15, 30, 45, 36. Nej, det är lite svårt. 30. Nej, det är lite svårt. Eliminera är lite svårt, men kanske vi kan göra det ändå. Elimination. Okej, okay. Använd 4 och 5 då. 4 och 5. 4 och 5. Jag vill eliminera ändå z den här gången. Så får jag 15 x plus 13 z är lika med 36. Och har vi 18 x plus 5 z är
är lika med 22. Så om jag multiplicerar den här med 5 och den här med negativ 13. Då får jag 15 multiplicerar med, jag får använda min räknare. Oj, det kom det. 15 multiplicerar med 5 så får jag 75. X plus 13 multiplicerar med 5 är 65. Z är lika med 36 multiplicerar med 5. Så har vi 180. Och sen 13 multiplicerar med 18. Så får jag 234. Negativ 234. X. Minus 65 Z. Det är meningen. Och sen vi har 13 multiplicerar med 22. Så får vi negativ 286. Så, hoppas att ni ser det. Det är lite tajt här. Den här är 0. Så har vi negativ 234 plus 75. Så får vi negativ 159. X är lika med. Negativ 286 plus 180. Så får vi negativ 106. Tar vi negativ 159. Negativ 159. Så x är lika med. Dividerat med negativ 159. Det är 2/3. Så om jag sätter in x här nu då. Det är 2/3. Och sen ska vi titta också på, kan vi ta en annan penna. Ska vi använda 4 nu då? Eller 5. Så använd 5. Här jag där. Så har vi 18 multiplicerar med 2/3. Plus 5z är lika med 22. Och den här är 6. 6 multiplicerar med 2 är 12. Så 12 plus 5z är lika med 22. Minus 12 där. Minus 12 där. Så 5z är lika med 10. Dividerat med 5. Dividerat med 5. Z är lika med 2. Så z är lika med 2. Nu är det bara y kvar nu då, så jag ska använda ettan, y kvar, så har jag x minus y plus z är lika med 3. Och då har vi x som är 2/3 minus y, det vet inte vi, plus z som är 2 är lika med 3. Så om vi multiplicerar allt med 3, så har vi 2 minus 3y plus 6. Eller, plus 6 är lika med 9. Så har vi 2 plus 6 är det 8, så 8 minus 3y är lika med 9. Så har vi minus 8 där, minus 8 där, så negativ 3y. Är lika med 1. Dividerar vi med negativ 3. Dividerar vi med negativ 3. Den här blir 1. Så har vi y är lika med negativ 1/3. Så skriver vi här y är lika med negativ 1/3.